Så det är en skateboardåkare som åker en ramp. Man ska räkna ut normalkraften vid 60 grader. Så Givet m lika med 60. Sökt n som rampen utövar på åkaren vid 60 grader. Så Som vanligt så börjar man alltid med att frilägga någonting. Och I det här fallet är det inte så svårt att vi ska frilägga åkaren, alltså personen. Så försöker rita en person här som har hjälm och åker, böjda knän. Så åker den på ett underlag. Så vad är det för krafter som verkar på åkaren? Ja, det är normala kraft från underlaget. och Som vanligt är det egentligen en utbredd kraft. utbredd här på hjulen. Vi sätter den så där. Vad är det för, mer för kraft? Ja, MG. och Då står det i uppgiften att åkarens egen storlek är försumbar. Det vill säga, att den här ska egentligen vara där. Det får vi försumma. Så vi kan lika gärna sätta Mg i samma punkt som N. Det är viktigt att förstå vad är det är man försummar. då? När vi ritar så här så kommer vi aldrig kunna välta. Är det några fler krafter? Nej. Då skriver vi upp Newtons andra lag. Och I boken använder de normal-tangential-koordinater. Man får göra det om man vill. Men vi brukar poängtera att det räcker med att använda polära koordinater. Den här skillnaden blir att i normal-tangential så väljer man ofta axlarna lite andra håll. Så Det jag tänker göra här är att välja ena i radiell led. Eftersom radien är här så här är enhetsvektor i radiell led. Vi kan kalla den UR. Enhetsvektor i riktning av ökande vinkel kallar vi u Så Det är vårt koordinatsystem. I det koordinatsystemet så är redan konventionen att radien ska alltid vara plus utåt. Så FR är lika med MAR. Vad är krafterna i radiell led? Jo, vi har minus normalkraften. Eftersom plus är ju utåt. Hur är det med mg? Ja, Vi kan se att den här vinkeln där, om vi jämför med det här, så skulle vi kunna rita in den så här om vi vill. Theta är där. Så det här är 90 minus theta. Så det här är 90 minus theta. Om vi har en rät vinkel där, så är den här vinkeln alltså theta. Så ser vi att den här komposanten, om vi försöker sträcka den lite så, så måste det där vara mg sin teta, Medan den här komposanten måste vara mg cos. Theta. Så Då har vi alltså plus mg sin teta och det ska vara lika med ma. Men vad är radiella accelerationen i polära koordinater? R dubbelprick, alltså andra derivaten av radien med avseende på tiden. Minus r θ prick kvadrat. Det här kan du slå upp till exempel i fysikshandbok I min upplag är sidan 160 och där står det så här att r-komposanten ser ut så. Så det här är det jag kallar ar. Så här, de här är inte en viktig detalj så det är viktigt att förstå att regeln för derivata är det som gör att man får den här extra termen här. Och det har att göra med att basvektorerna också beror på tiden. Så när vi deriverar det här uttrycket så beror både koordinatvärdet och själva basvektorn på tiden. Därför så får vi extra termen när vi använder produktregeln. Täta prick är lika med V täta genom R. för V täta är lika med R teta prick. Vi ser här, så vi kan stoppa in det här. Här är r gånger v theta genom r kvadrat som är lika med v theta kvadrat genom r. Så Det var f lika med ma i r-led. Nu tar vi f lika med ma i teta led. och Då är plus så enligt konvention för det här koordinatsystemet. Där är det bara en komposant som verkar. Så det är mg cosθ täta ska vara lika med ma. Så då har vi att ekvation 2 talar om för oss att accelerationen ute efter banan, dvs. Alltså täta led, är bara g, cos täta. Vi delar bara bort m där. Man kan göra liten snabbtest om det är rimligt. Det kan man göra på kladdpapper, det måste inte alltid redovisas. Det är lätt att blanda ihop theta och 90 minus theta. Så det är bra att kolla bara snabbt att man har gjort rätt. Genom att till exempel sätta theta lika med 0. Kosidan av 0 är 1, Så då får vi a är lika med g. Verkar det rimligt? När den här personen droppar, som man säger här, då är det som att den vore i fritt fall. Så Då borde accelerationen vara g. Så det verkar okej. Man kan testa på olika sätt. Men Nu ser vi att ekvation 1, så vi kan flytta över n till högerledet. Och Så ser vi att det var minustecken där. Så vi får att n är lika med mg sin theta plus mvr. Det kan vara någon som har pluggat in det här i gymnasiet. Det här är centripetalkraften. Det var alltså sökt vad det här är vid 60 grader. Så frågan om vi vet accelerationen. Vad kommer hastigheten att vara? Så då skriver vi upp vår avparametriserade när vi rör oss i en riktning. Nu vet vi att den här sträckan den här åkaren rör sig, den här sträckan här, S. S är ju R täta, det täta i radianer. För båglängden givet en viss radie. Och Då kan man observera här att den radien var faktiskt given. Så jag hade den inte skrivit upp så ibland så märker man inte från efter ett tag att den här var ju given också. Då ser vi att, aha, det här är ju lika med A-täta i det här fallet. Gånger D är täta men R är konstant. Det är samma rad i hela rörelsen. I verkligheten kanske inte är perfekt gjort men som är approximation. Så Det här är lika med RA-täta. Det är och Det här var ju lika med g så så Jag brukar skriva G först i alfabetets ordning. Men inte så noga. Och Det här gäller ju under integraltecken. så har vi att integralen av det här är lika med integralen av det där. Och Det här är konstanter. Så jag kan direkt flytta ut dem. Vi kan göra det allmänt från 0 till någon vinkel och från 0 till någon hastighet. Så då antar vi att det börjar från vila här. Och det stod också i uppgiften. Så det är inte det skriver här. Så att givet var också att v vid teta är lika med 0 grader och lika med 0. Så vi brukar kalla vila. Så det här blir som vanligt v kvadrat genom 2. och vad är integral kos teta det och och det är sin theta. Och Det här är från 0 till teta och sinus av 0 är 0. Så den här integralen blir bara gr sin Theta. Svaret på uppgiften blir att mg sin teta plus m genom r. Vi har ingen hastighet alls i radiell led. Den enda hastigheten vi har är v teta, Så det här är ju v theta i det här fallet. Vi vill ju ha v kvadrat. Vi kan gånger upp tvåan där. Så får vi gånger 2gr sin theta. Så det här tar ut sig. Det här var mg sin theta, Det här är 2mg sin theta. Så det blir 3 mg i sin Sin av 60 grader är roten ur 3 genom 2. Så normalkraften vid 60 grader som var det som efterfrågades är 3 mg gånger roten ur 3 genom 2. Stoppar vi en siffra så blir det 3 roten ur 3 genom 2 gånger 60 gånger 9,82. Många oroar sig för det här med 81 och Det spelar ingen roll alls här för att jag tänker avrunda ändå till 1,5 kilonewton. Det gäller att gå tillbaka och analysera. Det här talet är större än 1. Så kraften här är tydligen större än Mg. Då kan vi gå till extremfjärilen för att få någon känsla. Vad är sinus av 90 grader? Jo det är 1. Så jag ser att här nere så känner åkaren av en klart större normalkraft än sin egen vikt. Och Det är på grund av att det här måste utgöra centripetalkraft. Vill man tänka till termer av fiktiva krafter så om vi skulle flytta det här till vänsterledet så skulle det här se ut som en fiktiv kraft som puttade neråt på åkaren. här så tänker vi oss vi behåller alla våra riktiga kraft här i vänsterledet och så har vi den här termen på högerledet där den så att säga hör hemma. Och då har vi ingen centrifugalkraft utan vi har bara den här centripetalkraften. Så Jag går tillbaka ända till frågan med en person som står på en våg i en hiss. Kommer den här vågen att mäta någonting annat om den här hissen accelereras uppåt av en spänning? En är väldigt liknande situation här. När den här personen åker här så måste rampen här stå till tjänst med en ordentlig normalkraft. För att kunna hålla åkaren i en cirkelbana med den här centripetalaccelerationen. Och ju fortare man åker i ett visst ögonblick krävs det mer kraft för att kunna hålla kvar den i den banan. Om åkaren står stilla här nere så är det här noll. och Då blir det bara att en är lika med mg här nere. 90 grader så är den här termen den vanliga, en är lika med mg. Och den råkar just i det här upplägget vara större än den här kraften.